Då var det dags att prova lite öl. Burk. Det är inte så vanligt. Och här är det Coppersmith Brewery från Västerås som har gjort en trevlig liten burk. Den här hittar jag på systemet, som allt annat som jag testar här, för det är det man får ta på. Och den här heter Bière Blanche. Ursäkta uttalet, man vet aldrig riktigt. Och som jag förstod på det här så är det här ett veteöl. Och den har inslag av vete och korn samt humle med amerikansk och europeisk humlesorter, koriander, lime, ingefära. Lyfter över till sin personlighet. Jag tycker det lät intressant, så då gör vi så här. Oops. Har vi skakat den här för mycket då? Var kör öppningen? Där. Nu var det ju lite slask här, men det får man väl stå ut med. Kunde inte kontrollera. Här ser man att det här är jätteroliga bubblor. Om ni skulle ha sett dem här på närbild någon gång i framtiden, kanske jag lyckas med att få en kamera till. Jag har framförallt fått låna den här kameran av Lasse, min gode vän. Och då har man kunnat göra en sån närbild om hur bubblorna ser ut. De är jättefina. Den här ölen är lite så här mjölkig i färg, eller i transparensen. Den är inte helt genomskinlig och den är, ja, lite limegul så här. Ja. Vi ska smaka den och lukta på den framförallt. Hur den ser ut är egentligen ganska ointressant. Här fanns det inte mycket doft. Nästan ingen doft alls faktiskt. Kan det vara det att den är lite för kall? Jag vet inte. Vi får väl se. Värmer upp den lite igen. Ja, det finns lite citrus i den, men det är verkligen inte mycket. Nu får man så barndomsminnen. Det första som slår mig, det är så här, om ni minns tuggummet jänka. Smakar väldigt speciellt. Jag tror att det är något som heter vintergrönolja som min pappa använde, som var guldsmed och doppade en stickel i. Skitsamma. Den slår emot den. Lite jänka. Och jag trodde väl att det skulle vara mer lime. Det är kanske koriander som slår emot. Ett veteöl brukar vara ganska, har en stickig smak och den är väldigt karaktärsfast. Men den här var, du har veteölets alla smaker i det här. Jag hade förväntat mig lite mer lime och lite mer koriander. ,2% förresten, ser jag nu på burken här. Det var en söt liten burk. Tyvärr, ganska tunn i smaken. Jag hade ganska höga förväntningar på det här också, men jag trodde att den skulle blomma ut och bli det typiska veteölet med en liten syra, en liten bäska, och så ska det ligga kvar i munnen och vara lite sträv. Men den här försvinner tyvärr ganska fort. Så att, ja. Jag skulle prova den ändå, för att jag tycker att det är intressant att testa öl från hela Sverige. De här killarna från Västerås. Helt okej. Hade förväntat mig lite mer bara. Men god.